Ja, hej, mitt namn är David Wallberg och jag kommer ifrån Level Up. Och vi ska streama match om tredje pris i Quake Life Norway. Vi har precis börjat, så om vi kan komma in. Jag heter Thomas Jonsson, Nickard Doy. Vi kommer sända tredje matchen här mellan Kilsen och Strange. Och vi är på mappen ZTN, även kallats Blood Run. Och ja, för de som inte har sett Quake innan, det är ett ganska enkelt spel. Ett duellspel där det helt enkelt går ut på att döda varandra. Och det är såklart mer avancerat än så, men det är i princip vad man ska göra. Kan du förklara lite mer hur den här mappen funkar? Kan du förklara lite mer hur den här mappen funkar och hur man ska spela den? Kontrollen på den här karta är egentligen att man ska hålla både Mega och Red Armor. Precis som Kilsen plockar upp nu. Megans tid är 35 sekunder och Red Armor är 25. Så allting handlar egentligen om att man ska räkna de två. Sen så har du två stycken YOS runt omkring på kartan som är bra att plocka upp. För att inte fienden som inte har kontroll ska kunna ta upp dem då. Här kan vi ju se en minut in i matchen att Kilsen har både kontroll på RA och antagligen har han tiden på Mega också. Och Kilsen kommer från Tyskland och han blev utslagen av The Hang från USA. Och de kommer mötas i final, eller The Hang och Cypher kommer mötas i finalen på SVT Play. Jag kommer inte riktigt ihåg tiden, men det kommer vara senare ikväll. Tror det var 6:30? Ja, det kan man. Ja, om vi ska prata lite mer om den här matchen då. Han möter då Strength som kommer från Frankrike. Och han är otroligt bra på sin aim som han förlitar sig otroligt mycket på. Man kan ju egentligen säga att båda är verkligen har väldigt mycket aim då. Så att det borde bli en väldigt aggressiv match egentligen. Ja, det kan man. Kollar man på ryssarna och de andra spelarna i Quake Life så är de väldigt defensiva och spelar mycket säkrare och inga misstag. Men att de här två spelarna är hela tiden förlitar sig på sin aim då och attackerar rätt mycket. Ja, precis. Och vi kan ju se här nu att Kilsen tog en ledning på 1-0. Och han har kontroll över det mesta, antar jag. Jag har inte timers framme så jag är inte helt säker, men han har ganska bra kontroll. Han vet ungefär vart Strength är och han ska försöka säkra mig. Han hade ingen koll på vart han var. Han kom från ingenstans och han lyckades stöda honom ändå och fick Megan. Så nu kommer han springa upp till RA som är röd armor och det ger 100 i armor. Så det är såklart någonting man måste försöka plocka upp. Här kan vi ju se ett exempel på hur aggressiv de är. Men Strength hade ju ingenting och han skulle absolut bara springa därifrån i ett sånt läge. Bra gjort av Strength där. Han tog det, han gjorde lite skada. Det som Kilsen måste akta sig för Strength är att Strength har en väldigt bra lightning gun som den kallas. Han, det är en av Quake Lights starkaste vapen och han förlitar sig väldigt mycket på att alltid träffa med den då. Vilket han alltid gör också. Ja, precis. Strength stod precis i RA, men han måste hitta HP nu fortfarande, bara 7. Nu hittar han en, så han kontroll över IA. Kilsen står precis så ovanför och lyckas gå in i rail. Nu måste han försöka jaga och det lyckas ta honom. Han leder med 4-0 och det ser ganska säkert ut för honom här. Jag vet inte riktigt vad nästa map kommer vara. Jag vet inte vem som map det var heller. Jag tror det var Hub. Airwalk som de heter. Ja, jag tror att det här måste nästan vara ett Kilsens map-pick. Ja, det är det. Strange är väldigt svag på CTN. Det är nu för senast han har börjat lära sig en lite, men vi såg ju nu senaste matchen mot Cyper att han kan ju inte spela kortan speciellt bra. Nej, precis. Nu kommer han. Ja, han hade rätt time på RA. Men försöka att stjäla IA från Strength så att han inte får någon armor överhuvudtaget. Så vi kan byta över till Strength. Som ni ser, han har ingen armor överhuvudtaget. Så han försöker ta den andra IA som finns nere. Som Kilsen bara tar bort från den. Nu har ju Kilsen timing på alla items som finns på hela kartan. Det är inte mycket som Strength kan göra egentligen. Jag vet exakt vart han har dem hela tiden. 7-0, nästan 5 minuter in i kartan. Det är svårt att komma tillbaka det också. Ja, verkligen. Hurry!
Det enda Strange ska göra nu egentligen är att försöka göra så mycket skada som möjligt utan att dö. Men han kommer ju inte undan. Killsen har ju också väldigt bra aim, så att det finns så mycket han kan göra egentligen. Här nu kan vi se, nu fick Strange en frag, så vi ser om han kan försöka få lite kontroll tillbaka. Ja, där railen var ju helt avgörande innan han tog förra gången. Precis. Som ni ser så är han väldigt duktig på de här vapnen som han siktar på med att träffa. Inte som en rocket launcher där man måste predikta. Den har han lite svårt för. Det ska bli roligt att se vad Killsen kommer göra nu, för att han har ju 8-1-ledning och frågan är om han kommer börja spela mer defensivt. Så som jag har sett String, eller Killsen innan, så brukar han spela aggressivt hela tiden. Ja, ni ser, han stod och väntade på Mega, men han hade lite fel på timingen. Så det var ju helt rörande, och nu lyckas Strength göra på en annan frag där. Nu kan det bli en comeback här, det är bara 5-frag-spillnad. Det var lite klantigt att Killsen där, måste jag säga. Det var det. Jag försökte att hålla sig borta istället och försökte få en rail och göra lite skada, men ja, det är ju verkligen inte kört. Killsen vet ju säkert nu när Megan är också, för eftersom Strength dödade han där senast. Så det kommer nog bli en fight om Megan här snart. Ja, nu börjar han spamma lite. Han skiter i det. Det finns ju olika vapen kan man tillägga i QL också som låter när de är framme. Till exempel Lightning Gun och Railgun. De har ju ett typ vissande ljud. Vilket gör det att du inte kan välja att ha dem framme när du ska gömma dig då, kan man säga. Ja, precis. Strength är extremt offensiv. Han letar överallt efter Killsen och Killsen gömde sig precis på rätt ställe. Och han försökte komma fram och försöka ta Mega, men det är rätt för honom. Killsen försökte det att ta Mega, men Strength hade den på sekunderna, så att... Ja, Strength är ju så otroligt bra på att tajma items. Och han är en sån spelare som alltid vill ha items innan han attackerar. Så nu kommer han att försöka komma upp till R och ta den också. 3 minuter kvar på kortan och det är 8-4 till Killsen mot Strength. Det ska bli roligt att se om det går att få en comeback här. Det är fullt möjligt. Ja, verkligen fullt möjligt. Om vi tittar på Killsen, han fick en rail nu, så nu kan han antagligen försöka köra lite mer defensivt så att han inte riskerar att förlora. Det tror jag med. Killsen har ju fruktansvärt bra rail. Det är nog hans bästa vapen, kan man nog tillägga. Ja, garanterat. Som du säger, han väntar på nya, han fick den också. Så Strength, det, ja, jag vet inte. Han är lite dålig på att neka items på andra personer. Det kanske är hans största svaghet. Ja, och även weapons då. Han förlitar sig alltid på att han kan vinna när de kör aimfights då. Och ni hittar Strength här nere. Ja, inom teleporten så... Ja. Ja, där träffar han igen. Ja, kommer antagligen Strength döda Killsen. Jajamän. Killsen gjorde ganska mycket skada. Nu får han försöka hitta en span här på Killsen så att inte han får tillbaka någon kontroll. Man kan ju säga att i Quake Live så har de gjort så att varje gång du dör så spanar du längst ifrån den som dödar dig. Så att ofta så vet du om du har dödat någon så kommer han antagligen spana längst bort på kartan. Då får man försöka skynda sig dit så fort som möjligt innan han börjar samla upp sig på items och vapen. Precis. Det finns ju vissa ställen på kartan kan man tillägga där man kan se över till nästa span. Då du kan till exempel sätta en rail direkt där då, och nu chansskjuter en rail och träffa dem så att de kommer ner på en låg health direkt. Ja, Killsen spelar det här ganska bra. Han railar precis i rätt tillfälle. Han hittar vinklar precis där han ska. Ja, Strength hade bara ett HP där. Vilken tur han har. Och Killsen är också låg. Så ja, han hittar en IA. Strength är ingenstans. Nu måste ju Strength göra någonting, för han har 3 frags att ta upp och han har bara 40 sekunder på sig. Det är nästan helt omöjligt för honom. Så som Killsen spelar just nu så kommer inte Strength kunna komma ikapp. Det behövs att någon gör ett allvarligt misstag och att Strength kanske struntar i att ta alla item som han ser, utan han försöker attackera Killsen mer. Killsen vet ju om hur Strength spelar, de har ju spelat mot varandra och flera turneringar många gånger.
och Kilsen, eller Strange, han spelar alltid med att försöka ta alla items. Ja, här säger och... Strange bad game. Ja, han var inte nöjd med det där. Och det är impressive. Ja, det är en väldigt stor chans att ta i fatten. De verkar inte vara speciellt vänliga mot varandra. Här skriver Kilsen ett fult ord kan man säga. Jag vill inte säga upp det här, men de verkar rätt sura på varandra. Jag vet inte, här har det inte varit någon drama på DH mellan de två, så jag förstår inte varför de skulle vara så sura mot varandra. Nej, inte jag heller. Här säger Strange att CTN, den här kartan, också spelar Blood Run, en skitkarta.